Jag tänkte, Henrik, att du som är vår djurredaktör på Efter Fem ska få berätta om en gullig räddningsaktion. Djurredaktören ska ikväll berätta om rävar i delstaten Virginia, och det är otroligt gulliga bilder, eller lite märkliga bilder får man väl ändå säga. Det är en liten rävunge som är sjuk och blir matad här. Men vem är det som matar rävungen? Jo, det är en människa utklädd till räv. Och detta är då för att han sägs bli tryggare om människan är ute. Jag tycker den är ganska obehaglig, den här masken. Men lilla rävbebisen verkar väldigt, väldigt nöjd, snuttar på och ligger dessutom och vilar på ett gosedjur som avger liksom mänsklig, eller inte mänsklig, rävljud som ska likna mamman. Men det kan man förstå. Men varför måste han ha den där hatten på huvudet? Ja, men räven är nöjd. What does the fox say, säger jag. Jag är räven säger yes i det här fallet. Tack, det var en speciell historia. Djurredaktör.